Hej Välkommen tillbaka det är ju kapitel 3 bråkräkning. Men då är vi i nästa, förkorta och förlänga. Sidan 47 till 50 om du vill följa med i min genomgång. Den här boken är matematik 1a. I din bok så ser du den här, förkorta och förlänga. Till exempel om du tittar på den röda, blåa och sen den gröna så ser du att de är lika långa, lika stora menade jag. Men ser du att den här har täljaren två, varför det en, som jag sa innan, den här tvåan berättar till oss eller nämnaren berättar till oss hur många gånger har man delat en hel. Så då, då har man delat en hel, där, en hel i två delar, här är det fyra delar och sen åtta delar. Och det här är ju ett sätt för, för att se om, om ett bråktal är lika stora. Man kan förlänga den eller förkorta den. Till exempel den här, 4 delar, är samma sak som en halv. Två fjärdedelar är lika stor som fyra åttondelar. De är lika stora allihopa. Okej. Okay. Så till exempel nu om jag skulle ge fyra tolftedelar, och man kan förkorta den, man kan börja med, tänk ett tal i gångertabell som du kan dividera fyra med, eller gångera så att det blir fyra, eller tolv, så att, vilket tal är det? Det ska vara samma tal samma tal du ska göra, så här tänker jag att man kan börja med två. Därför det är jämntal, så man kan ta två sjättedelar. Men det, är fortfarande, det går fortfarande därför att sexan är ju jämntal, och tvåan är fortfarande jämntal. Så jag kan dividera igen med det med två. Så är det en tredjedel. Det är den som heter förkortning. Okay, vi förkortade den. Så fyra 12delar är det samma sak som en tredjedel. Tycker du att det är tråkigt med två steg då kan du göra också med bara ett steg med fyra. Men kom ihåg att täljaren dividerar och täljaren dividerar du samma tal, inte två olika tal. Okay? Det är den som är, mina elever har problem hela tiden. De delar den med två olika tal, men det ska vara två tal, är två, en ett och samma tal för täljaren och nämnaren, förlåt mig för den, då blir det en tredjedel som du ser där. Okay. Men förläng då, till exempel jag har två femtedelar och jag vill göra den till hundra. Så ser du att den femman blev hundra, det betyder att jag har multiplicerat den här med tjugo. Det vill säga allting som jag gör med nämnaren, jag måste göra också med täljaren. Så den här blir 40. Så till exempel en tredjedel, men då vet jag, vill jag att den här blir 9. Alltså täljaren blir 9, Vad har jag gjort då? Då har jag multiplicerat ett med 9. Då måste jag göra också med nämnaren. Så i nämnaren då blir det 27. Därför att om jag skulle dividera 9 med 9 så får jag 1, 27 med 9 så får jag 3, så går jag tillbaka på din, till, till din ursprungliga talen då. Bråktalet. Så, det är den som är eh, man ska eh, förkorta och förlänga. Men när använder man den här? Ja man kan använda den här till exempel jag vill veta vad det är störst, en tredjedel eller fem delar. Vilken av dem som är störst, det är inte så lätt att se. Okay. Men om jag skulle uh, se till att de får samma nämnare då, så tolvan där och sen jag har trean där, så om jag skulle multiplicera den här med fyra så får jag tolv och den fyra där också. Så har jag fyra 12delar och sen har jag fem 12delar. Naturligtvis det är fem 12delar större, så en tredjedel är mindre än fem 12delar. Okej, okay? så det är just först. Så att jämföra två tal är ju ett sätt att förkorta eller förlänga. Ett sätt att Oh. För att jämföra talet, det, det sättet att du kan göra är förkorta eller förlänga. Okej, okay? så om vi har sex delar och sen åtta sju, sju delar. Så, vi skulle förkorta den, eller förlänga den så att, det blir, så att vi kan se om vilken av dem som är störst. Så, 7 gånger åtta vad blir det då? Det är ju 56. Så om jag skulle multiplicera den här med 8 med 8 och den här med 7 med 7 så får jag samma. Så har jag 48 eh, 57 delar. och den här är det 59, eh, 49 57 delar. Så ser du att den här är större. Så om du ska jämföra bro. Det bästa är att du lär dig hur man förlänger eller förkortar. Och sen senare också när du ska addera eller subtrahera två bråktal med olika nämnaren. så kommer vi att tillbaka med förkortning eller förlängning så att den blir samma nämnare. Och i det här eh, avsnittet så har du sidan 47 till 50 och du ska jobba med uppgifterna 3017 till 3032. Och om du, du och jag skulle vilja som din lärare att du ska rätta vad du har gjort och om du har gjort fel, titta om du kan göra det, men om du har fastnat så fråga mig och vi kan gå, till, gå igenom tillsammans varför du har gjort fel där. Okay? och vi ses till nästa genomgång.